Välkomna, det är alltså Guje som då leder distriktets Östersjökommitté och jag själv som leder min klubbs Östersjökommitté och även deltar i distriktets. Vi tänkte alltså berätta lite varför vi tror att Rädda Östersjön är ett fantastiskt projekt. Därför att vi syns och hörs, vi väcker intresse, motiverar våra medlemmar. Och det är ju så att bara man har vatten i sin närhet så kan man ha ett sådant här projekt. Vattenprojekt eller Östersjöprojekt. Så att det är någonting som gäller alla klubbar, tror vi. Ja, en av de saker som vi gör, så där distriktet har varit väldigt engagerat, det var att vi tillsammans med våra partner, och då pratar vi om Expedition Rädda Östersjön som jag har briggen Tre Kronor, och vi pratar om Initiativ Ute som jobbar med våtmarker, och vi pratar om Stockholms universitets Östersjöcentrum som har ett fantastiskt askulab nere i Trostatrakten. Och nu har vi lyckats få ihop en RYLA-utbildning med miljön i centrum. Så vi inbjuder 25 ungdomar från hela Östersjön utom Ryssland, det vill säga 8 länder, som kan sända ungdomar mellan 18 och 30 år. Ja, precis. Och det äger rum i augusti och det blir segling på briggen ner till Askulab. Det blir segling upp till ute efteråt och det blir genomgångar på de bägge platserna. Utav då forskare och entusiaster. Och vi avslutar inne på Skansen på den fantastiska Baltic Sea Science Center. Så det är någonting som vi rekommenderar varmt att ni i klubben hittar några lämpliga individer som ni kan skicka. För det tror vi kan bli en fantastisk utbildning. Vår tanke med det här var att ni skulle få ett antal bra hänvisningar där ni kan läsa mera om vad Brylan är, men också vad annat. Då startar vi lite från början nu då. Och jag kallas ju allmänt för Guje. Här ser ni hela mitt namn och mina roller. Jag hade också Hannele's roll för 4 år sedan, så att jag vill önska dig lycka till, Hannele. Och Sven, ja, det har redan sagt. Har sagt vem han är. Vi tänkte nu presentera Rotary Rädda Östersjön-projektet som då pågår i vårt distrikt. Och jag ville börja med att säga att distriktets roll, det är att stötta klubbarna, att inspirera klubbarna och att initiera kontakter med partners och att skapa samverkan mellan klubbar och partners och mellan klubbar. Men aktiviteterna, de ska äga rum i klubbarna lokalt, det är viktigt. Ett exempel är ju nu mässan som pågår, det är 7:e dagen idag av 8. Och vi har varit jätteglada över att det var 75 Rotary-medlemmar som anmälde sig att stå i montern och att samverka. Men i praktiken när vi är klara imorgon så kommer det vara 80 Rotary-medlemmar som har stått i montern. Jag trodde vi skulle få ett frånfall, men det har blivit tvärtom, det har tillkommit. Så det glädjer oss. Inför mässan, vi har tagit fram en film som Fredrik Åberg och Haninge Tyresö Rotary Club har hjälpt oss med. Och den ger en bild av projektet, så nu vill vi visa den filmen. En välmående Östersjö är betydande för att bevara arternas bestånd och ett rent vatten är avgörande för alla oss som vistas och lever längs kuster och öar runt om i Östersjön. Inom Rotary-distriktet 2370 bedrivs flera projekt för att skapa förändring i attityder och beteenden, men också för att rent konkret göra direkt skillnad genom att städa stränder och rensa havs- och sjöbottnar från skräp och avfall. Med inspiration från finska Rotary-distrikt startade vi vår egen Östersjöverksamhet under år 2020. Våra 28 lokala Rotary-klubbar i Sörmland och på Gotland har alla gemensamt ett kustnära läge, både till Östersjön och till Mälaren. En ren Östersjö är därför en hjärtefråga, såväl lokalt som regionalt. Det är viktigt att samla krafterna och tillsammans med våra partners blir vi starka. Segelfartyget Briggen Tre Kronor av Stockholm och deras projekt Expedition Rädda Östersjön är ett exempel på partnerskap.
Ett annat är vår samverkan med Stockholms universitets Östersjöcentrum och deras forskningsstation Askulab utanför Trosa i Stockholms södra skärgård. Vi samverkar också med Initiativ Utö, vars mål är att gå från Utös tre våtmarker till 3000 i de 9 länderna runt Östersjön. Ytterligare exempel är vårt samarbete med organisationer som till exempel Rena Mälaren som arbetar med att rensa botten från skräp i såväl Mälaren som i Östersjön. Genom Rotarys olika publika arrangemang vill vi sprida budskapet till en bredare allmänhet och för detta utbildar vi kontinuerligt våra Östersjöambassadörer. Tillsammans sprider vi kunskap. Vi berättar om situationen i Östersjön och vi lyfter fram tänkbara lösningar för att förbättra miljön i vårt innanhav. Tillsammans skapar vi opinion. Med gemensam kraft kan vi påverka beslutsfattare att göra rätt vägval för Östersjöns framtid. Våra Rotaryklubbar utbildar också för framtiden. Ett exempel är vårt skolprojekt där vi lär skolbarn och ungdomar mer om Östersjöns utmaningar och lösningar. Ett annat konkret projekt är att låna ut väskor med vattentest som såväl skolor som ett flertal scoutkårer använder sig av. Flera av våra Rotaryklubbar använder och säljer även boken 50 sätt att rädda Östersjön. Andra vägar för vår insamling sker genom att sälja det populära Östersjöarmbandet. Både boken och armbandet lämnas också som present till de unga som deltar i vårt skolprojekt. Och vårt arbete ger tydliga ringar på vattnet. Ett exempel är skolprojektet i Trosa, Nyköping och Oxelösund som nådde närmare 300 elever och nära på 1000 familjemedlemmar. Satsningen fick också en mycket stor publicitet i lokala tidningar, radio och TV. Vårt lokala och regionala Östersjöarbete är också en del av en större nätverkan mellan rotarianer i Östersjöregionen. Vi ingår i BASRAN som står för Baltic Sea Regional Action Network. Initiativet kom från finska Rotary-distrikt och samlar idag cirka 2000 lokala Rotary-klubbar i 9 länder runt Östersjön. Att komma till bukt med trålfiske är ett exempel av de projekt som BASRAN bedriver. Rotary arbetar sedan länge med ledarskapsutbildningar för ungdomar. I det så kallade Ryla-projektet finns nu ett särskilt fokus på ledarskap för miljöfrågor. Och i augusti 2023 samlar vi ungdomar från länderna runt Östersjön till vårt läger Ryla Baltic Sea, där vi utbildar i miljöfrågor tillsammans med våra partners. Var med du också i vårt arbete för att rädda Östersjön. Varmt välkommen att besöka oss i vår monter A1330. Tack så mycket. Jag tror att detta gav en bild av projektet. Men sen kan man ju ställa sig frågan, var kan vi hitta mer information om de här olika klubbaktiviteterna? Och då kommer vi just till distriktets hemsida som Claes berättade om. Så vill man veta mer om vattentestväskan så är det bara att följa den här länken. Då hittar man all info, var man beställer den, vad den kostar, referenser och annat. Vill man bli Östersjöambassadör så har ni länk för det. Och Ryla Baltic Sea, en länk som ni ser till inbjudan där alla detaljer finns med. Och BASRAN, där vi hoppas ni kan bli medlemmar för att få nyhetsbrev och inbjudningar. Och så har vi Östersjökontraktet som startade upp här förra veckan som alla fått info om. Så här har ni länkarna om ni vill genomföra aktiviteter i era klubbar, vilket vi hoppas på. Här har vi en film med kronprinsessan Victoria som vänder sig till alla Rotary-medlemmar. Och den här tillkom då under vårt webbinarium 5 mars 22 om våtmarker. Men vi hoppar över den, utan ni kommer ju få den här presentationen. Och det innebär att ni själva kan gå in och titta på alla länkar och också se den här filmen. Så vi går vidare till nästa bild.
Och där har vi ytterligare en film som heter The Eyes of All Future Generations Aaron Ass, som är inspelad på Ingarö och Filippinerna samtidigt och som handlar om miljön, och den är också sevärd och användbar. Så både Kronprinsessans film och den här filmen kan ni visa på era klubbar, visa vid olika events och använda i verksamhet. Vi har tillåtelse att använda bägge. Här tänkte jag säga en sak som är viktig, det är att ni registrerar era klubbars kontaktpersoner för Rädda Östersjön-projektet i Klabbrander. För det går ut löpande information hela tiden, och den informationen går ut till sittande presidenter, till er och till de kontaktpersoner ni angivit. Och det kan vara hur många som helst per klubb, så ange hellre för många än för få. Så det är jag tacksam för. Sen ville vi nu önska er lycka till under era presidentår, och vi hoppas få göra saker tillsammans. Vi är beredda, säg till om vi kan stötta er på något sätt, så gör vi det. Och här ser ni också vilka som ingår i distriktskommittén. Vi är 7 stycken från olika klubbar i distriktet, och vi träffas regelbundet och lyssnar på klubbarna. Och det här stämmer ju väl överens med Rotarys 7:e fokusområde, Protecting the Environment. Det var det vi ville säga. Tack för oss. Och miljön förstår alla och är intresserade av, för det är ett väldigt bra sätt att nå ut.